Då tittar vi till det sista här nu. Det är alltså då Jonas Karlsson som står och trangerar vid bord 2. Trangeringsbord nummer 2 och han har... Ja, tiden tickar ju iväg. Sista rätten och sista deltagaren. Japp. Här har vi en lätt enris och halmrökt rådjursadel på ben. Han är också en av dem som väljer att servera på ben. En vitlöks- och timjanbakad spetskål fylld med korngrynsraku. Frasig rotselleri fylld med svamp och svesia. Friterat kålskum. Frampicklad rotselleri. Krispig rotselleri och svartkål. Samt en söt syrlig sky med svartpeppar. Japp. Ser fantastiskt fint ut detta också. Vi kommer alltså avsluta årets kock 2016 tävlingsmässigt med fantastiskt bra mat. Vi har hållit otroligt fin höjd av alla 16 rätterna. Alla kockarna har presenterat i tid som är sagt. Vi ser nu att han kämpar på här, Jonas, med att krydda upp såsen. Och det är viktigt, det vi har pratat om nu, att man har höga smaker och att det är bra tryck i slutet. Juryn har ätit 7 stycken rätter innan och nu måste grejerna smaka ordentligt. Att det är väl tillagat, det tar vi för givet, men just att kraften i smaken är där, det är väldigt viktigt. Jonas är färdig. Maten är färdig. En stor applåd för Jonas.